Så du skulle inte... Ni att göra ett play. Hur stora är det? Man äta kanada gås eller? Jag tror inte det. Ni får inte vara här, ni får isa för mycket. När jag frågade mamma vad det hette där vi gick och bada. Men hon trodde det var... Hon sa det, vi går ner till Brevan. Det var det vi sa. Mm. Ja, nej men jag sa det så kommer man. Jag från andra sidan och rakt